Tjena allihopa, varmt välkomna till kanalen, tillbaka till kanalen. Om du brukar vara här, så kul i alla fall. Idag så tänkte jag att vi ska få kika lite på våran lägenhet. Om ni har hängt med ett tag så vet ni att jag och Elinor har en lägenhet i botten av vårat hus som vi hyr ut via Airbnb numera. Den är liksom på nedsidan av vårat hus, så att de har en egen ingång och en liten parkering där borta. Medan våran ingång och våran gräsmatta är på ovansidan, så sätt är det helt perfekt. Men jag tänkte, innan vi började hyra ut på Airbnb så hade jag en hel del frågor och funderingar. Vill man ha någon annan i sitt hus? Hur känns det? Hur funkar det? Är det smidigt? Tjänar man på det? Funkar det liksom? Så jag tänkte vi ska ta en liten video där vi bara förklarar våran upplevelse av Airbnb och kanske saker som kan vara värt att tänka på om du funderar på om du ska starta en liknande grej. Men först, hur ser våran lägenhet ut? Så våran lägenhet är liten och tajt skulle jag säga. Och när man kommer in så är det första man möts av egentligen en säng. Och rakt in där till höger har vi vardagsrum kombinerat med kök. Här till vänster har vi en liten garderob och en liten hall, och sen kommer man in på toan. Och här inne på toan så har vi såklart en dusch, en toalettstol, ett handfat, och här inne där det tidigare en gång har varit en bastu har vi gjort om till en liten tvättstuga. Så ser våran lägenhet ut. Och här borta i köket är det så här. Så en tv med en Chromecast, och man får ju såklart wifi när man bor här. Lite tavlor där och en soffhörna som är en bäddsoffa i. Så vi har 3 bäddar här. Kylskåp, frys, mikro och sen kaffebryggare, en ugn, en fläkt och så vidare. Det är inte något jätteflådigt, inte något jätteflashigt, men det är liksom vad man behöver för att stanna ett par nätter eller flera. Så vad ska man då tänka på om man vill hyra ut med Airbnb? Vad har vi för lärdomar av det? Det är väl några stycken. För det första så måste du ju bestämma dig för att du är bekväm med att någon annan som du inte känner, inte vet vem det är, bor i ditt hus eller ditt boende eller den delen som du vill hyra ut. Och det var väl kanske för mig den jobbigaste grejen från början. Så vi bestämde oss för att testa och se hur det funkar. Och det är väl en av fördelarna med Airbnb skulle jag säga. Du bestämmer ju själv om du vill ta emot den här kunden, gästen eller inte. Och i deras app som jag varmt kan rekommendera så finns det en massa olika inställningar som du kan göra. Till exempel att den här personen som ska bo hos dig måste identifiera sig själv med BankID. Och du kan också välja om den ska kunna boka direkt eller om du också måste godkänna personen i fråga. Och så har vi gjort. Vi har gjort att vi måste godkänna så att de som vill sova hos oss, de kan skicka en förfrågan till oss. Då får vi förfrågan och sen så kan vi utifrån den se omdömen, recensioner på den här gästen och sen kan vi säga ja eller nej. Så att vi har haft i skrivande stund 37 boenden och vi har hyrt ut 170 nätter. Vilket är långt mycket mer än vad jag trodde. Men alla de här, kanske någon som har varit lite mer så här osäker, men jag skulle säga att alla nästan har varit väldigt bra. Det har funkat väldigt bra. Just baserat på den här funktionen med BankID och att man kan läsa recensioner om dem. Ibland händer det att det kommer någon som gör sin första natt och så är den hos oss. Men jag tycker ändå att det funkar väldigt bra, för man är ju liksom mån om att få ett bra betyg. Man är mån om att nästa gång man hyr ska man ju inte ha en dålig recension, för då kommer ingen mer ta emot dig som person. Så jag tycker att Airbnb har gjort det väldigt bra faktiskt. Det andra då som man kanske har lite funderingar på, det är hur funkar det med bokningar? Hur vet man, hur marknadsför man sig? Och det är väl det som är den stora vinsten tycker jag med att ha Airbnb jämfört med att man hyr ut på egen hand. För det är oftast inte så att många som hyr ut privat liksom kanske får så många olika gäster, utan då hyr man ofta ut för en längre tid.
Och jag och Elinor, vi kände att vi vill inte ha någon som bodde här en längre tid. För att då blir det som att man får en typ av relation till den som bor där. Och vi kände ändå att vårat hus är vårat hus. Och vi ville ha det lite för oss själva. Men att ha några som kommer och bor kortsiktigt fram och tillbaka hos oss, det är helt okej. Plus att när man har Airbnb så kan man också låsa datum i kalendern. Kalendern ser ut så här. Och där ser man då där det är svartmarkerat när det är bokat. Men vi kan också välja att avboka datum när vi inte vill att någon annan ska bo här. När vi kanske vill ha huset för oss själva. Kanske om vi ska resa bort. Eller kanske om släkt och vänner vill komma och hälsa på. Så kan vi enkelt bara kryssa i datum som vi inte vill att lägenheten ska vara bokningsbar. Så att när vi får en förfrågan, då kommer det ett meddelande i inkorgen här. Och då så står det så här, oftast någonting att de har skrivit att jag är på besök. Till exempel har vi en här. Hej, jag kör från Sölvesborg till Kramfors idag och kommer vara i behov av en övernattning. Funkar det hos er? Och då får vi en bild på honom. Vi får att läsa om hans tidigare boenden. Och så kan vi se vad vi vill göra. I det här fallet så svarade vi ja. Han kom, han sov en natt, in, ut. Och sen såg vi inte mer av honom. En perfekt gäst. Allting var perfekt skött som det alltid nästan är. Och på det här sättet så kan man också tjäna lite mera pengar än om man skulle göra ut den på månadsbasis. För att en månadshyra här hos oss kanske skulle vara ungefär 5 000 kronor. Men om vi skulle ha varje natt uthyrd på det här sättet så skulle det innebära ungefär 10 000 kronor. Så att man behöver bara hyra ut halva månaden och ändå tjäna lika mycket. Så chansen att tjäna mer är ju större om man hyr ut med Airbnb. En annan vanlig fråga som jag har fått från andra och som jag också funderar på själv, det är ju hur det funkar med betalning på Airbnb. Och det är faktiskt även där väldigt smidigt. När gästen har bokat ditt boende och kommit hit så tillhandahar Airbnb pengarna. Tills det är så att de har bott här ett visst antal nätter. Jag tror det är 3 nätter om de bor längre. Men är det bara en natt så får man pengarna när de har åkt. Men är det så att det är 3 nätter eller mer så tror jag att man får därefter natt 3 någon gång ungefär en betalning. Så att liksom, kunden betalar på förhand in till Airbnb som på ett sätt då låser pengarna så att både vi och de som kommer hit är trygga med att det blir betalt och också att de får då någonstans att sova. Och det funkar väldigt smidigt med det. Så att det är så det liksom funkar. Sen då, hur mycket provision tar Airbnb? Det är ju en väldigt intressant fråga. Hur mycket liksom roffar de åt sig? Och då kan vi se här till exempel. Vi kan gå in på en natt här. Här har vi en person som ska bo 3 nätter hos oss i april. Och då kan vi se då att hon har fått 5,0 i betyg på 2 tidigare boenden. Så det känns ju tryggt. När hon har incheckning och utcheckning. Och då ser vi här. Gästen har betalat 400 kronor per natt för 3 nätter. Vilket är 1 och 2. Sen har vi en städavgift på 300 kronor. Och sen då serviceavgift för gäster. 267 kronor. Och det är ju det som Airbnb tar. Så att gästen betalar i det här fallet 1764 kronor och 71 öre. Och vi får ut 1443 kronor och 75 öre. Och då kan man tycka att de tar mycket. För att egentligen så gör de ju ingenting. Det är ju vi som gör allt jobb. Men då får man inte glömma bort allt det här smidiga med bank-ID. Att man vet vem som kommer hit. Att man kan vara lite trygg med att pengarna hanteras på rätt sätt. Plus att vi behöver ju inte själva marknadsföra vår lägenhet överhuvudtaget. Utan allt det sköter ju Airbnb. Bara att man har appen och inloggad där. Så att jag tycker själv att det är otroligt värt det och ett otroligt smidigt sätt och det har funkat klockrent varenda gång, aldrig strulat. Så just den här ekonomiska biten tycker jag är en stor vinst med att köra just med Airbnb. Så nu har vi hyrt ut Airbnb ungefär 1 år. Vad har vi då för lärdomar? Vad har vi lärt oss? En del saker, även om det faktiskt det mesta funkar väldigt smidigt. Men det många gäster vill ha det är såklart wifi, gratis internet. Så se till att du har det. En annan sak som gästerna gärna har det är att lakan och handdukar ingår så att de slipper att ta med sånt. Och det är klart, det är lite mer jobb för oss med tvätta och städa. Men jag tror att det är väldigt bra att ta med.
En annan sak som jag märkt som är väldigt bra, som jag tror att vi har lyckats ganska bra med, det är att vara tillmötesgående med våra gäster. Att man innan frågar om de har något speciellt behov till exempel. Och när de väl är här så ser man till att de har allt de behöver. Att man är snabb med att svara på frågor och man verkar vara liksom närvarande som värd. Och det ser man också i recensionerna vi har fått. Att det är sånt som de uppskattar. Man har här en meny och så kan man gå på intäkter i appen. Insikter menar jag. Då kan man se här att man kan bli en superhost. Som vi har blivit då till exempel. Och det är baserat på att man ska ha minst 4,8 av 5 i kundbetyg. Man ska ha ett visst antal nätter slutförda. Man får inte ha en högre avbokningsfrekvens än en viss procent. Och man ska ha snabb svarsfrekvens. Och man följer de 4 så blir man en superhost. Det är inte jättesvårt att bli det, skulle jag inte säga. Men det hjälper mycket för att då kommer du ratea högre på Airbnb. Och en sak de kollar på, det är liksom just hur man är som värd. Hur man bemöter de som kommer och så vidare. Så att tjäna på att vara snäll, tillmötesgående och trevlig. Och det tänker jag, det gäller väl alltid i livet ändå. Och det sista då, bara för att liksom försöka sammanfatta. Jag kanske inte alls har svarat på dina frågor. Skriv gärna då frågan i en kommentar under det här. Ska jag försöka att svara på den så gott det bara går. Men hur är det då liksom sammantaget? Nu har ni haft Airbnb i 1 år, Filip. Ja, jag tycker att det funkar väldigt bra. Och känner du att du har en plats där du inte riktigt använder som du skulle kunna göra ut, så gör det. Det är väldigt skönt att ha en passiv inkomst. Det är väldigt lite jobb ändå för pengarna man får in. Och du bestämmer själv. Vill du ha den här kunden eller inte? Du bestämmer själv när du vill att ditt boende ska vara tillgängligt eller inte. Du bestämmer själv vilket pris det ska vara på ditt boende. Så att det är väldigt fritt. Du är inte låst till någonting. Förutom då när du har en boende inne. Då måste du såklart liksom leverera den tiden. Men annars kan jag säga sammantaget. Funderar du på Airbnb? Funderar du på att hyra ut ditt hus eller lägenhet? Så gör det. Ja, jag hoppas att den här videon har varit lite till hjälp för dig. Nu kommer faktiskt snart en kille från Tyskland som ska bo här hos oss. Så jag ska gå härifrån bara se till att det är rent och snyggt det sista. Men som vanligt, tack för att ni tittar, tack för att ni stöder kanalen. Och har du mer frågor om det här med att hyra ut Airbnb, ställ gärna dem i kommentarsfältet så ska jag göra mitt bästa för att svara på alla. Ha det gott, så ses vi igen i nästa video. Jag ska försöka slå sönder den här murade ytan. Och jag tänker att det ska gå lätt. Och du har en slägga då? Jag har en slägga. Det är ju och sen har jag en kofot har jag också. När det når mig i kanalen, då är det släggan. Ja. Okej, ja, vi kör. Okej, jag testar. Ja, kör du. Ja. Oj. Det här går inte alls där. Nej, vad är det jag sa? Åh, en kant! Oj, inte bra för dig.